Tjena allihopa, Like a Pro Survival. Del 5 tror jag. Ja, som ni ser, som ni ser så är det inte min vanliga värld. För att jag har Windows 8 nu. Som ni ser. Så min värld det blev borta. Så jag tänker pausa videon nu. Och gå in i creative mode. Och bygga ett hus. Och när jag är klar så kommer jag fortsätta videon. För att det kommer ta lite tid. Och jag kommer göra det exakt som det var förut. Men jag kommer inte hämta några saker. Bara en pickaxe eller något så. Så vi ses snart. Och välkomna tillbaka. Så jag har byggt huset. Creative mode, det har jag redan sagt. Men jag kommer inte köra det när jag spelar inte klart. Så här ser det ut. Jag bor längst upp någonstans. Jag vet inte var. Och ja, detta var allt för denna gången. Jag spelar ju bara in så lite för att bara så att ni vet att jag har Windows 8 nu. Det ser ni, men ja, det min värld är borta. Så fortsätter jag i episod 6. Så ha en bra dag. Hej då, jag vet inte vad. Ja, så ni får det så bra och vi ses i nästa video. Hej då.